Hej och välkomna till Daniel. Här ska jag göra experiment. Och jag har inte gjort några experiment på rätt så länge. Men bättre sent än aldrig. Så idag ska jag göra ett enkelt experiment. Som ni ser. Idag ska vi använda oss av en tom burk. Aluminiumburk. I detta fall använder man ut av en tom cola. Coca-Cola burk. Som jag ställer här i mitten. Och sen som ni ser. En vanlig enkel grillpinne. Med en spets där framme. Och en trubbig sida här bak. Och sen använder man sig ut av en ballong. Vilken typ av ballong som helst. Bara det är en vanlig. Men jag använder mig av en grön. Och idag ska jag göra så här. Barn. När ni gör detta, ha en vuxen i närheten. Sikta aldrig detta mot någon. För nu ska jag göra så här. Att jag kommer ha ballongen så här. Så kommer jag göra den ändan här. Och dra ut dem som en sangbella så. Med, du ser, jag har en liten grop här så. Och där sätter jag bakdelen på den trubbiga sidan i hålet så. Och sen så kommer jag att töja ut den så och skjuta iväg den. Och då innebär jag att jag träffar denna och den kommer att göra hål i denna aluminiumet. Och det kommer jag göra bakom kameran här bort. Så den kommer att flyga igenom hit. Inte genom kameran utan bredvid kameran. Jag hoppas på det. Så ni får ursäkta om jag går ut ur skärmen. För att ni ska se detta. Och jag är nu här bak. Så ni kommer ju höra mig. Men ni kommer inte se mig. Så jag hoppas nu att detta kommer att fungera. 1, 2 och 3. Och där missade jag lite grann så att jag kommer träffa det bara på sidan. Men vi gör så här. Vi kan göra en gång till. För allt. Det går att göra om. Allting går att göra om. Men det är så här att jag har inte gjort detta tidigare. Så jag hoppas på att det ska gå bra. Så vi provar igen. Och igen och igen. Tills det fungerar. Ni får ha tålamod och hoppas på det bästa. Ja. Detta kaffe är inte så himla roligt nu för er. Men tanken är i alla fall att här ska bli, den skulle gått igenom. Men den blev inte riktigt lyckad. Men däremot gjorde den ett rejält märke här. Jag ska kolla. Visa er. Som ni kan se. Så träffade den här. Jag hoppas det kan synas i kameran också. För här så. Ser ni en buckla. Som ni ser här. Jag vrider lite. Ser ni att den har träffats här. Men den skulle gå igenom egentligen. Men det är så att jag har inte provat detta tidigare. Så att ett misslyckat projekt. Så att jag hoppas att ni kan lyckas med det hemma själva kanske. Men då är det så här. Jag tänkte prova nu så att ni kan se hur jag gör det. Ni kan få se detta nu. Jag hoppas verkligen att den här kommer gå nu. För nu blir jag riktigt irriterad på denna. Då kör vi igång. 1, 2, 3. Då ska vi se vad som händer. På 3. Och där flög den iväg. Och då missade jag hela allt där. Och det är sånt som händer ibland. Och nu hör ni ju mig. Jag är överallt. Och jag ger mig inte heller i första hand. Och jag tänker skjuta. Pang, bang.
Och den ska gå igenom. Så, tackar jag för mig. Ett misslyckat projekt, men lite kunskap om man lär sig. Så lycka till. Daniel, jag kommer faktiskt med andra projekt eller experiment som kommer att fungera. Lycka till. Jag hoppas att ni klarar det bättre än mig. För jag klarade inte det. Så är det ibland. Tack och hej. Daniel.